vet jag att de inte är chefen. Men jag behöver inte... Nej, så gör jag. Men där. Så. Inte gå den vägen, så jag går tillbaka hit. Hej zombie! Bort med dig! Bort med dig! Så. Okej, jag kanske skulle ha skjutit dem ändå. Men nu gjorde jag inte det. Och det var fel av mig. Fel av mig. Tror det eller inte, men jag gjorde fel. Hej igen. Då ska vi se. Lägger jag ner en sån. Den behöver jag nu. Och så lägger jag ner den där. Så. Och så går jag den vägen. Ska vi se, jag går den vägen. Och så går jag... Så, perfekt. Det är så att jag spelar upp scenariot så där innan vart jag ska gå. Så jag vet vad jag behöver ha med mig och inte. Så att det inte blir som det blev i förra kapitlet. När jag skulle ha tagit med mig... Shotgun shells. Nej. När jag tog med mig nyckeln för att jag inte skulle ha med den. Menar jag. När old key tog jag med mig så att jag inte kunde ta med shotgun shells. Men nu. Nu gör jag så att jag spelar upp scenariot först i huvudet. Vart är jag ska gå så jag vet om jag har med mig rätt saker. Hej då. Dig vill jag ju inte pussa efter det där. Oj, jag måste sätta in laddaren i min dator. Eller måste. Det är bra om jag gör det så att det inte händer. Att datorn nu stängs av. För det vill jag inte. Så. Nu ska vi se här vilken väg jag ska gå. Jo, jag ska gå. Där ja. Jag ska gå. Så zombierna följer efter mig. Det är trevligt. Zombies är alltid trevligt att möta. Jag kanske skulle ha tagit med mig herbs förresten. Kanske hade varit bra. Det är så här att den är ganska god nu så kommer inte jag komma till någon kista med mig. Och jag vill inte gå tillbaka igen. Jag hoppas att jag klarar boxen utan problem. Spring! Ja, det här är ett nytt rum för den här versionen.
i PlayStation-versionen så var det så här att då var det tavlor här med ja, allt från ett nyfött barn till en gammal man då, så skulle man trycka på knapparna i ordningen som ja, från yngst till äldst. Men här är det lite annorlunda. Det är nämligen så här att ja, hon Lisa här, hon har ju ett handband är det inte, men jag kallar det för det. Krona heter det. En grön krona, ett rosa halsband och ett orange armband. Nej. Och då är det så här att de här tre tavlorna där och de här tre tavlorna här är en symbol. Här finns det en som bär ett halsband. Och det var ju lila på tavlan. Så då måste jag trycka på knappen här så att det blir ett bracelet var det. Orange. Så. Armbandet var orange. Då blir den tavlan orange som du tycker det. Och här är det en krona. Och den var ju grön. Och när jag trycker på knappen här så blir den grön. Och här är halsbandet. Nej. Ja. Och det blir orange. Så grönt, orange och lila. Sa jag orange på den sista? Jag menar lila. Så, nu vill jag trycka på knappen så jag kommer ut härifrån. Om man gör fel så flyger de där kråkorna ner och blir jättearga och säger att du får inte vara här. Så då måste man springa ut genom den dörren man kom in och så får man göra om hela grejen. Och nu kan jag öppna grinden där, det är bra. Så. Och nu återstår bossen och sen så går jag och sparar. Och kapitlet kommer att bli ja, lite drygt en halvtimme kanske. Det var den där då. Och den sista. Och så var jag dum. Nej, det var jag inte alls. Jag kan ju göra det nu. Jag trodde att det kom en filmsekvens direkt efter för att, och så läste jag att jag hade inte tagit fram shotgun. Som är väldigt bra att ha nu. Har mina shotgun shells förresten? Ja, den har jag. Yes. Dead. Du är död. There's a switch. Press it. Yes. Yes, I will. There's something here. I hope that it's on the metal object. Yeah. Okej, okay, ja, hickan försvann. Det var typ bara någon enstaka gång jag hickade bara. Nu hickar jag inte. Så, nu ska jag tillbaka till rummet där som Richard ligger. Och det är där jag ska spara. Ja, jo, där satt det. Jag gör så.
Jo, ja förresten, det här som jag tyckte blinkade på andra sidan gravstenen. Jag kom på att jag kollade igenom den videon och så kollade jag och då såg jag att det var reflektioner från en lampa och så är det något träd eller någonting som blåser som blockerar, nej det är säkert månljuset eller någonting. Men det reflekterar och det är därför det ser ut som att det blinkar när det kommer sådana löv där iväg. Jag går ner vägen. Tycker jag är bättre. Bättre, bättre, bättre. Eller är det det? Jag vet inte. Nej, nej, jag går över våningen. Nu krånglar jag lite grann här, men ja. Man kan väl inte göra saker smidigt hela tiden. Ibland måste man göra det lite komplicerat också. Men, det är en zombie där inne. På andra sidan fönstret. Den här zombien som försökte få tag i mig när jag tittade på statyn. Aha. Yes! Woohoo! Gotcha! Are you okay? Want me to treat your wounds? Nej, för jag har inga. Men jag ska ta en sån här i alla fall. En sån. Ja, jag tog 14, men jag ska använda det. Ja, då var jag klar med det här kapitlet och så får jag säga ja, hej då. Så syns vi om ett tag igen. Jag kanske lägger upp en video redan imorgon, kanske. Jag vet inte. Eller om det kanske är imorgon jag lägger upp den här. Ja, whatever. Ni får ha det bra, så hörs och syns vi. Ciao!